kommer till den sjunde och sista dagen här på Halloween-veckan. Och jag hoppas att ni har tyckt att det har varit kul. Jag har tyckt att det har varit jätteroligt faktiskt. Idag så har jag tänkt att jag ska göra en sån här Halloween-pumpa. Och jag ska försöka göra den som att den har tänder som inte är orange utan som är av det här pumpaköttet här inne. Så de blir väl lite mer vita. Eller gula i alla fall. Och för att göra det här nu då så har jag ju en kniv. Jag har alltså en pastaslev här då som har varit inne på golvet. Och en kniv och sked och gaffel och lite sånt där. Och sen har jag också en sån här vanlig elvisp. Som jag ska ha för att försöka få ut det här gegget i pumpan. För jag har hört att det skulle vara jättesmidigt. Så det är väl ett litet lifehack som jag ska testa på. Så att vi sätter väl igång direkt då. Vi ska alltså börja nu med att gröpa ur pumpan då. Och det tycker jag är det tråkigaste och äckligaste och svåraste. Och det jag gör nu är att jag bara markerar ungefär vart jag ska skära av locket här då. För oftast brukar det bli ganska förvirrande när jag ska göra det. Så det kan vara bra att ha en liten mall. Jag tror att jag kanske glömde säga det, men den här pumpan ska ju ha tänder då. Och så ska den antingen spy upp någonting eller äta någonting. Jag har inte riktigt bestämt mig ännu bara. Men förhoppningsvis ska jag väl få till att den gör någonting med munnen då. Åh, det stinker! Nu har jag fått av det här locket, så att nu så ska vi väl börja gröpa ur det här äckliga här inne. Och jag gör så att jag börjar med att använda en sån här pastaslev. Och sen när det börjar bli svårt att få ut mer klägg så kör jag väl igång med elvispen. Nu har jag fått ut det här klägget här som var ganska löst i pumpan, så nu ska jag väl testa det här med elvisp. Och jag är lite nervös för det känns som att pumpan skulle kunna gå sönder. Men jag gör väldigt försiktigt. Ah! Bra. Och sen fick man upp massa pumpaklägg i ansiktet också, så det var jätteäckligt. Så det här lifehacket är verkligen en tumme ner. Jag får kämpa vidare här med min pastaslev. Nu har jag äntligen lyckats gröpa ur den här pumpan, så nu ska vi göra själva ansiktet då. Och jag ska börja med att göra munnen med tänderna. Och jag kommer markera ut nu hur stort själva... Inte vart tänderna ska börja, utan snarare vart hålet till munnen ska vara. Och så ska tänderna vara över och under hålet då, om ni fattar. Så att jag ska börja med det nu då. Nu har jag gjort en liten markering här vart själva hålet till munnen ska vara. Så jag ska börja med att skära ut nu då efter mina markeringar. Jag tror att jag kan ha glömt säga det i någon video tidigare, men från och med nästa vecka så kommer jag byta både dagar och tider när jag lägger ut videor. Så att då kommer jag börja lägga ut videor 3 gånger i veckan, måndagar, onsdagar och fredagar. Och jag kommer lägga ut videorna 6 på morgonen, precis som jag gjort nu under Halloween-veckan. Så att jag hoppas att ni... Och jag hoppas såklart att ni tycker att både tiderna och dagarna är bra och att det ska bli kul med fler videor i veckan. För förut har jag bara lagt ut 2 gånger i veckan och nu blir det ju 3 gånger i veckan. Så att det blir ännu mer pyssel då. Nu har jag gjort det här hålet här till munnen och jag känner mig väldigt nervös över att jag gjorde ett för stort hål. Så att det känns inte alls bra faktiskt. Men nu ska jag börja markera ut här vart tänderna ska vara. Och så hoppas vi att det här går. Jag vet inte knappt om det kommer få plats med ögon sen alltså. Så nu har jag markerat ut ungefär här nu då, vart de här tänderna ska vara. Så nu ska jag väl bara försöka skära efter tänderna. Och jag kommer använda en lite mindre kniv för det. För det känns väldigt pilligt. Och nu har jag skurit här efter tänderna då, så att det går upp, ner och det tog väldigt lång tid. Det vi ska göra nu är att jag ska markera vart tandköttet ska gå och det ska väl vara liksom... runt tänderna då. Så att jag markerar med min penna igen. Och sen ska vi nu liksom skära bort det här orangea lagret på pumpan som är över tänderna. Så att tänderna blir mer gula. Och jag använder den här lilla kniven igen. Och så är det liksom bara att försöka skära bort
det här yttre orangea lagret så att vi kommer in till det vita pumpaköttet. Jag ska göra så här och skära bort det här yttre lagret på alla tänder och det känns som att det också kommer ta ganska så lång tid. Det här var nästan svårare än att göra själva konturen av tänderna. Nu är jag äntligen klar med munnen och tänderna och jag tycker det blev väldigt fint. Mycket bättre än vad jag hade tänkt mig. Men som ni ser så är ju munnen alldeles för stor. Så jag ska försöka göra två väldigt små ögon då, så att de får plats. Och jag tänker nog göra inte runda ögon utan mer lite kantiga. Och jag målar upp då dem först med min penna. Nu är jag klar med min den här pumpan. Jag tyckte den blev så himla häftig och lite gullig. Jag hade ju tänkt att jag skulle låta den här pumpan spy upp någonting eller äta någonting. Vad är det här? Jag försökte tidigare att stoppa in en potatis i munnen här, men jag tyckte inte alls att det blev så himla trevligt. Jag menar, kolla här. Så att jag kommer nog göra så att jag inte ska ha någonting i munnen på den, och den får inte spy heller. För jag tycker det blev så fin som den var. Om du gillar den här videon så får du jättegärna ge en tumme upp. Och från och med nästa vecka nu så börjar ju de här nya tiderna när jag lägger upp videor. Så jag kommer lägga upp videor på måndagar, onsdagar och fredagar. Så vi ses väl igen nu redan i morgonbitti då, 6:00 när det är måndag. Hejdå!